och välkommen till den här korta filmen om Osso Ami, där jag tänkte berätta kort om hur Osso Ami kom till och vad som är så unikt med våra produkter. Jag heter Linda och jag startade Osso Ami hösten 2013. Jag har jobbat hela mitt yrkesverksamma liv i textilbranschen med produktion och produktutveckling och bland annat jobbat med funktionsytterplagg för barn. När mina egna barn kom upp några år i ålder så blev jag helt förfärad över hur snabbt de slet sönder sina byxor. De hade aldrig hela byxor mer än 3-4 veckor. Och jag funderade mycket på det där. Varför producerar man funktionsytterplagg för barn men inte funktionsvardagsplagg? Jag kom i kontakt med Cordura som är ett holländskt fiberpatent som har funnits i 50 år. Som man har använt i bland annat arbetskläder, motorcykelkläder, uniformer, fallskärmar. Den typen av extremprodukter. Och jag bestämde mig för att det här ska vi testa. Så jag fick lov att köpa lite Cordura denim ifrån dem. Jag köpte nya byxor till mina barn. Sydde på Cordura på ena benet. Ofta så är det ett ben som barnen sliter allra mest. Och det andra benet lät jag vara som det var. Så där såg det ut efter några veckor. Precis som vanligt, hål. Men på Cordura-benet så såg man inte något nämnvärt slitage. Så jag bestämde mig för att starta Osso Ami. Osso betyder ben, Ami betyder vän, benens vän. De första byxorna som kom ut produktionen, det är de här. Det första året fick mina egna barn bara ha 2 jeans var och rotera och använda. För jag tänkte jag måste se hur länge de håller i verkligheten, i verkliga livet. De här byxorna hade min stora kille från augusti fram till påsk. Och sen så hade lillebrorsan dem och nötte på dem efter det. Fortfarande inga hål. 2015 så lät vi utföra ett laboratorietest på hållbarheten på våra jeans på knäna och jämförde det med hållbarheten på standardjeans. Och det resulterade faktiskt i ett världsrekord. Ett sånt resultat hade aldrig någonsin uppmätts tidigare på denim. 670 000 varv snurrade den här maskinkroppen mot tyget på Osso Amis jeans innan det gick sönder. Och då undrar du kanske, hur länge höll standardjeansen då? Ja, 20 000 varv på de som var sämst och 40 000 varv på de som var bäst. Så resultatet visade alltså att hållbarheten på knäna på Osso Amis jeans var 17-34 gånger slitstarkare än alla de andra standardjeansen. Jag ska inte sticka under stolen med att vi är väldigt stolta över det testresultatet, men det som verkligen betyder allra mest för oss, det är alla de samtal som vi har med barnfamiljer som berättar att våra jeans faktiskt har hjälpt till och hjälper dem i vardagen. Hjälper till att spara tid och frustration över de här trasiga byxorna. Pengar för att du inte behöver köpa så många jeans. Och självklart miljö, därför att om vi inte behöver konsumera så många byxor så behöver vi inte heller producera så många byxor. Och produktion tar ju naturligtvis en massa resurser ifrån vår jord. Så om du liksom jag är frustrerad över överkonsumtionen av barnbyxor och vill spara tid, pengar och miljö, så är Osso Ami ett jättebra alternativ.